Nu låter managern spela mig, va? Han bänkade mig förra eller senaste matchen och det gick inte så bra för Bolton. Christian gör ju allt. Du är stjärna i Bolton. Hur kan du bänka en stjärna? Bara om du Mourinho så bänkar man en grymma spelare. Nu ska vi se här. Två förluster och vi behåller fortfarande femteplatsen i ligan. Kom igen nu då. Det måste bli ett mål nu, Christian. Det måste vara. Vilken boll! Kan du chippa över honom? Vilken boll det hade varit! Vilken start det är på matchen! Wow, det hade varit perfekt om jag gjorde mål där. Kom igen Bolton, vi vill ha ett mål. Vi vill se Christian göra mål. Och definitivt inte de blåa. Nej! Bra. Åh nej, det var en bra nick. Farligt. Farligt. Assambalonga. Nej, bort med den. Bort med den. Varför spelar managern defensivt? Vi måste göra mål. Vi ligger 50 i ligan. Vi har inget att förlora. Oj, karamba. Farligt. Ingen är där. Assambalonga igen. Kom igen killar. Vilket inlägg alltså. Och så är det ingen som är där och täcker honom. Vilken nedtagning. Straff, straff. Hur är det inte straff, domaren? Han dödar ju mig. Alltså det här, domaren. Fint spel Bolton. Fint spel. Skjut! Ja! Yes! Kom igen! Håll den! Värst vad svensk det lät. Där kom den! En assist från Christian. Mycket fint! Jag får passen här och lägger den till honom. Och han sköt en helt otroligt skott alltså. Mycket fint. Så ska det se ut. Bra Bolton. 1-1. Nej, han är fri. Yes Bogdan. Vi har inte fått bollen sen vi gjorde mål i den första halvleken. Trevligt. Ingenting. Kolla, ni ser ju varför exakt. För ingen vill ta bollen. Där kom första tacklingen. Och de behåller fortfarande bollen. Och min matchrating bara sjunker och sjunker. Så löjligt. Där kom den. Vinn bollen. Jag trodde det var mål. Christian. Kom igen då. Yes! Christian gör äntligen mål. Och vilket mål han gör alltså. Christian är superstjärnan i Bolton. Superstjärnan som kommer bli riktigt stor alltså. Kolla han fotografen, han tar kort på mig. Oj, fintar bort två stycken och sen ingen finess. Jag gör inte det misstaget alltså. Finess för mig, det där är riktigt bajs alltså. Hellre bara skjuta in den. Vilken boll från Christian. Davies gör mål. Nej, det träffar stolpe. Nej. Passa mig. Och så är ett mål till. Nej. Kan vi göra mål från hörna? Det tror jag verkligen inte. Christian med pissa. Holy piss. Så nära. Kom igen, jag vill så göra ett mål till. Oj, Christian. Christian, vilken full fart. Christian. Nej. Wow, Christian, värst vad du är på G. De får inte göra mål. Bra räddning målvakt, mycket bra. Bogdan. Det är över och Christian är segerskytten i den 63:e minuten. Så gött alltså, det är så bra. Det är så roligt alltså, 2-1 och Bolton får den här matchen och 3 poäng. Och den där Assambalonga, han kan slicka bajs. Och kolla in det här, 75 i overall. Oj, och 9,4 matchrating. Det här var en riktig succématch för Christian.
Alltså om jag hade gjort mål på den här, alltså wow. Det här hade varit nog mitt snyggaste mål jag har gjort i FIFA 14 på MyPlayer. En supersuccématch för Christian i den senaste matchen. Med assist och mål kunde det inte blivit en bättre match. Så nu gäller det för Bolton att plocka hem 3 nya poäng i den här matchen och förhoppningsvis klättra upp i tabellen. Vi ska ta en titt på vad det ser ut i tabellen. Och det ser ut så här och vi är fortfarande på en 50 plats, det suger. Kom igen nu, Bolton, du måste få poäng. Flytta på dig, din lilla fuskare! Åh! Chris, vad är det för fusk? Skjut! Ja! Wow, jag har gjort redan mål i matchen! 4:e minuten! Vad ska ni göra åt det? Han värsta knuffade ut mig, vad är det för fusk? Rätt åt dig, mannen! Jag finessar inte ens. Det var min egen gubbe som gjorde det. 1-0 i den 4:e minuten för Bolton. Perfekt start. Oj, Christian är förbi igen. Han skjuter ett inlägg till sin kompis som kan göra 2-0! Davies! Oj! Vilken galen match alltså. Christian är helt otrolig. Wow alltså. Alltså Christian han kommer gå till typ, jag vet inte, Barca eller någonting, PSG efter det här. Wow, så bra han spelar. Och vilken boll, Christian. Nej, han fångar mig. Han kommer fånga mig, skjut. Passa mig. En till. Chop. Ja, lite han jag skjuter istället. Ja, hellre det. Han är för stark den här Balotelli här på försvaret. Vilket skott ändå med vänster. Det gick rätt upp i krysset. Oj. Nej, målvakt. Så bra du är. Den träffade någon, va? Det måste. Tack. Och jag ska springa in här. Här borta. Christian! Ja, mål! Yes! Kom igen nu! Jag tror det är andra gången i hela min karriär jag har gjort mål från hörna. Yes! Så gött! Oj, Christian! Du är så himla bra! Alltså, om Christian fanns på Ultimate Team så hade han varit informed den här veckan. Wow, så bra du är, Christian! Åh, vilken bollskjut då! Wow! Fint spelat, killar! Vi måste göra mål nu. Jag är inte offside! Jag bryr mig inte vad ni ens säger! Jag ska inte vara offside! Finess! Hur kan det vara så dålig, Finess? Jag är i position! Alltså, jag ska aldrig finessa! Det där är typisk finessposition! Hur kan det vara så dåligt? Jag ska köra dribbling nu, jag ska köra Lionel Messi! Det var det sämsta Lionel Messi har sett. Skjut Christian! Kung och fosterland! Det var riktigt nära. Bra skott Christian. Wow. Får jag se, var det nära? Oh, kom igen. Och det är över. Och i den här matchen gör Christian 2 mål. Kolla vad snyggt hår jag har. Yeah! 3-0 för Bolton. Och Christian är galet bra form just nu. In form nästa vecka på Ultimate Team. Köp Christian allihopa, glöm inte. 9,4 match rating. Helt galen form Christian är just nu. Han har gjort 2 mål. Nej, han har gjort 3 mål på 2 matcher just nu. Wow, riktigt bra. Och inte nog med det, han har även gjort assist i den här matchen. Christian, du är helt galen. 75 overall. Det hade varit bra om vi kunde sluta någonstans typ 76, 77 kanske. Eller till och med 78 innan säsongen är slut. Hoppas det blir något sånt. Vi får se. Fortsätt spela så här, Christian. Du är riktigt bra.